I natt så drabbade ju demokraterna samman i den viktigaste debatten hittills i primärvalet. Och då satt du bänkad. God morgon, Marcus. God morgon. Ja, det var ju sista debatten före South Carolina på lördag och framförallt före Super Tuesday. Hur gick det då? Vem vann? Ja, precis. Så allting står på spel i den här debatten. Och ni kan se lite grann här på bilden. Vem är det som är väldigt attackerad? Ja, han bara, vänta. Det är Bernie, såklart. Och en av dem som gick till attack mot Bernie tidigt i debatten var Mayor Pete. Han menar på att det är inte bara presidentval utan det är också val till kongressen och till senaten. Och Pete menar på att Bernie ligger alldeles för långt till vänster och att det här kan skada demokraterna. Sanders at one point said it was going to be 40 trillion, then it was 30, then it was 17. It's an incredible shrinking price tag. At some point has said it is unknowable to even see what the price tag would be. Now there are new numbers going. I'll tell you exactly what it adds up to. It adds up to 4 more years of Donald Trump, Kevin McCarthy as Speaker of the House, and the inability to get the Senate into Democratic hands. The time has come for us to stop acting like the presidency is the only office that matters. Not only is this a way to get Donald Trump reelected, we got a House to worry about. We got a Senate to worry about. Och ni vet vad jag har sagt tidigare under de här debatterna, att man ska aldrig räkna ut Joe Biden. Och gissa vem som var on fire tonight? Joe Biden. I'm not out of time. You spoke over time and I'm going to talk. Here's the deal. Here's the deal. The fact of the matter is, look at what's happening here. Look at what's happening here. We have to win the Senate back. And by the way, I went into all of those races that got 41 new Democrats. The majority of them are supporting me for president. Ord och inga visor. Ja, det var ju väldigt mycket energi i natt. Äntligen. Biden på hugget, ja. Ja, och det behövs ju. Någon annan som var på hugget i natt, det var Mike Bloomberg. Och det behövdes också, för nattens hårdaste attack, det kom mot Mike Bloomberg från Elizabeth Warren, som hävdar att han har beordrat en kvinnlig anställd att göra något som inte uppskattas av en del i USA, att göra abort. So I packed up my stuff and I went home. At least I didn't have a boss who said to me, kill it. The way that Mayor Bloomberg never alleged said to that. have said to one of his pregnant employees. Senator Warren, that is a very serious charge that you leveled at the mayor. Yes. You told a woman to get an abortion. What evidence do you have of that? Her own words. And Mayor Bloomberg, could you respond to this? Never said it. Period. End of story. Look, categorically never said it. When I was accused of doing it, we couldn't figure out what she was talking about. But right now, I'm sorry if she heard what she thought she heard or whatever happened. I didn't take any pleasure in that. Ja, Bloomberg hade det hett om öronen i natt. Men jag tycker han klarade sig bättre den här gången än i förra debatten. Och här ser vi ett annat exempel. När jag också tycker att Bloomberg, han fick nya anklagelser om det här med jämställdheten eller icke-jämställdheten. Men han klarade sig bättre den här gången. At the last debate, you said some of your female employees might not have liked some of your jokes. Did these women take your jokes wrong, or were you wrong to make the jokes? Probably wrong to make the jokes. I don't remember what they were, so I assume if it bothered them, I was wrong, and I apologize. I'm sorry for that. And what the senator did suggest was that we release these women from the non-disclosure agreement. I did that 2 days later, and my company has said we will not use non-disclosure agreements ever again. The senator has got it. And I don't know what else she wants us to do. Oh, I'll be clear. We're following exactly what she asked to I'll tell do. you exactly and the what I trouble want you to is, with this senator, enough is never enough. Ja, putsa till argumenten känns det som. Ja, exakt. Det var ju det han var svag på förra debatten. Han verkar blivit överraskad över attacken då. Nu var han mer förberedd. Men det som leder stort nu när det gäller delegater och opinionsundersökningar, det är ju Bernie Sanders. Hur gick det för honom? Ja, han blev inte krossad i nattens debatt, men han hade det ganska tufft. Jag skulle nog säga att det var den tuffaste debatten hittills. Och vi ska se det nu, för han har egentligen aldrig gjort några dåliga debatter. Men i natt var det lite skakande och vi ska se det som jag bedömer det allra sämsta ögonblicket för Bernie Sanders under hela kampanjen så här långt. Han har ju ett record av att vara lite svag när det gäller att kräva hårdare vapenlagar och det tycker demokraterna om och demokraternas väljare. Och vi ska se nattens ögonblick när han totalt misslyckades, Bernie Sanders. 150 million people have been killed since 2007 when Bernie voted to exempt the gun manufacturers from liability. More than all the wars, including Vietnam, from that point on.
carnage on our street. And I want to tell you, if I'm elected and I'm coming for you and gun manufacturers, I'm going to take you on and I'm going to beat you. I'm the only one who's done it. Joe has voted for terrible trade agreements. No. Joe voted for the war in Iraq. My point was not to be... I have cast thousands of votes, including bad votes. That was a bad vote. I have today a D- voting record from the NRA. Ja, här tycker jag att Bernie klarade sig ganska dåligt faktiskt. Och det var ju så att han, som svar på att han var svag på hårdare vapenlagar, så man ju pratar om att men Joe Biden, du har ju varit dålig när det gäller handelsfrågor tidigare. Det gillade inte publiken här. Burop. Ja, men precis. Alltså, mycket känslor, hetsigt. Vem gick hem som segrare, tycker du? Ja, det är den stora frågan och nu kommer svaret. Jag ger en svart bakgrund här för att vi tydligare ska se stjärnorna. Jag tyckte att Amy Klobuchar och Tom Steyer, de var inte dåliga i natt, men de hade behövt vara mycket bättre för att hänga med. Jag tror här var the last hurrah för Klobuchar och Steyer. Tror de kommer vara borta sen. Bernie Sanders, som vi såg här, inte lika duktig som i de tidigare debatterna. Elizabeth Warren, hennes attacker mot Bloomberg funkar inte lika bra som tidigare. Men båda två liksom gjorde väl kanske det som krävdes. Mayor Pete var duktigare den här gången. Vi såg inte så mycket av honom här, men vi såg en effektiv attack där han menar på att Bernie Sanders är för långt till vänster för att kunna vinna det här valet mot Trump. Men bäst i nattens debatt, Mike Bloomberg och Joe Biden. Och amerikansk media har sett håller inte riktigt med mig om Mike Bloomberg, men jag är helt övertygad att de amerikanska tittarna förväntar sig återigen att han skulle vara jättesvag i debatten. Det var han inte. Han var mycket bättre än väntat och ofta handlar det om att överträffa förväntningarna i debatterna. Det gjorde också Joe Biden och jag tror att Joe Biden vinner primärvalet i South Carolina och kan då bromsa Bernies framfart lite grann. Bra, då går vi bort till vår retorikexpert Elinor Falkman, för att nu vi har fått lite smakprov här, vi kommer få fler från dig Elinor, för du har också följt den här nattens debatt. Och vilka är liksom dina reaktioner, vilka stod ut som du ser det? Ja, vi är överens om Sanders, att Bernie Sanders är stabil i de här debatterna. Han är duktig. Däremot så tyckte jag inte han var lika bra som han har varit förut. Jag tyckte att han var aggressiv, defensiv och inte så likeable. Så han kallas ju ibland för USAs pappa. Och där jag tyckte inte han var inte så trevlig pappa. Nej, men var han det i sig själv eller var det för att han blev så attackerad? Det kändes inte som han hade sin bästa kväll. Lite pressad. Ja, lite pressad och lite papegojig. Och då jämfört med till exempel Pete Buttigieg som då egentligen började varje statement med någonting personligt. Han pratade om att han var gift med en lärare. Han pratade om att han hade åkt buss och börjat sin tjänstgöring från South Carolina. Så kändes det kändes väldigt opersonligt bitvis från Bernie Sanders. Och det är han inte. Han är inte opersonlig. Men han lyckades inte på samma sätt som Pete Buttigieg. Att fria till det här att vara personlig. Har du något exempel som du skulle vilja visa? Ja, alltså, vi kan börja från början här. Alltså, generellt sett så är det ju så att jag och jag tror att du håller med mig, den här debatten var ju inget vidare. Den var dåligt modererad, det var ganska pratigt och tjatigt, det var inga nya frågor och det är ganska många som är besvikna på den här. Men vi kan börja med ett klipp så ska vi prata om det sen. And I come to this with some humility because I'm conscious of the fact that there's 7 white people on this stage talking about racial justice. None of us have the experience, the lived experience of, for example, walking down the street or in a mall and feeling eyes on us, regarding us as dangerous without knowing the first thing about us just because of the color of our skin. None of us have the experience that black women have had that drives that maternal mortality gap that we are all rightly horrified by, of going into a doctor and being less likely to have your description of being in pain believed because of your race. Since we don't have the experience, the next best thing we can do is actually listen to those who do. Ja, och det här skulle jag vilja uppehålla mig lite grann vid. Det här att fria till specifika väljare. South Carolina är ju en svart delstat med många svarta väljare som är en stor minoritet i USA. Och det här är ju då lite lustigt i sig och han gör ju en poäng av det här att här står det 7 vita personer som då pratar om definitivt svarta frågor. Och det gör han ju klart här och det
alltså många av frågorna under natten var verkligen, det handlade om det här stop and frisk, det här att, som anses som rasistiskt, att polisen får stoppa och visitera folk. Det handlar om att svarta inte får ta huslån, att de får sämre sjukvård. Och då jämfört med de här vita staterna, New Hampshire och Iowa, så diskuterades helt andra saker. Handel och utbildning. Så var det inte väldigt bra poäng då av honom att göra? Jo, retoriskt. Men jag tycker att det är spännande då att de friar. Alltså det var till och med så att friade till att slaveriet ska liksom, slavarna ska upphöjas och vi ska prata om vad de bidrog med, på vilket sätt. Och det här är ovanligt, för att i Sverige gör vi inte så här på samma sätt. För vi pratar ju om landsbygd och stad kanske. Och vi pratar om äldrevård och skola. Men jag tror att vi är på väg hit. Ju mer polariserat samhället blir och ju mer segmenterat, segregerat, så tror jag att vi kommer fria mer och mer. Men det där är du bättre på. Tror du att vi får se mer sånt här i nästa val? Jo, men jag tror att man talar mer till människorna och individer än just kanske sakpolitiken. Men det är vanligt i USA att man styr ämnena efter vilken delstat man kommer till. Ja, absolut. Så att man liksom riktar in sig till dem man vill vinna över. Fler exempel är det nog. Ja, vi tittar på ett till klipp. We have not said one word tonight about race. Not one word. Are you kidding me? We have the most diverse party. We have a very diverse country. We have a very diverse party. The heart and soul of this party is diversity, black people, Latinos, AAPI people, Native Americans, and white people. But for goodness sakes, pull it together. Ja, det här är 90 minuter in i New Hampshire-debatten. Medan det var så att debatten som var under natten nu i South Carolina, där var det 7 minuter in så såg vi det här inlägget från Pete Buttigieg. Och det här var 90 minuter in i debatten. Så det märks att det är en ganska stor skillnad beroende på var man är. Och i Sverige så upplever jag att det är lite fult att fria till så här tydliga etniska grupper. Medan det i USA är absolut nödvändigt. Och den latinominoriteten är den absolut största minoriteten i USA. Men köper man det här i USA? Att det här liksom, det är väldigt uppenbart som Elinor säger. Ja, om vi kollar Iowa, New Hampshire, Nevada, det har varit väldigt få svarta väljare. Nu väntas det vara upp mot 60-65% i South Carolina. Så de kan avgöra alltihopa. Och de älskar ju Joe Biden som är kompis med Obama. Så därför försöker de andra kandidaterna lyfta fram de svarta väldigt mycket. Men riskerar inte att bli liksom uppenbart att man tror att nu bryr ni om oss? Ni har inte ens pratat om oss tidigare. Nu bryr ni om oss. Jo, jag tycker att det är lite uppenbart, ibland så blir det lite pinsamt, men jag tror att de amerikanska väljarna tycker bra att ni fokuserar på oss. Nu är det äntligen någon som pratar om oss. Nu handlar det om våra saker äntligen. Så jag tror att de upplever det som att de prioriteras. Ska vi titta på ett klipp till? Ja, frågan är om vi hinner. Ja. Jag tror att vi får skippa det faktiskt. Det finns ju jättemycket spännande att prata om från kvällsdebatt. Men bara helt kort, vad händer nu närmast då? Ja, det närmaste nu så är det ju då på lördag primärval i South Carolina och sen supertisdagen på tisdagen. Det drar verkligen upp sig. Nästa vecka, då blir det mycket. Tack.